kommer vi prata om Sveriges moderna slaveri. Är vi sämst i Norden? Vi som arrangerar seminariet är Frälsningsarmén och med oss idag har vi olika väldigt kompetenta kollegor ifrån Norge, norska civilsamhället, Frälsningsarmén, Petra Kjellén Brook. Från svenska myndigheter har vi med oss Paulina Bolton ifrån Jämställdhetsmyndigheten. Ifrån Skatteverket har vi Pia Bergman och ifrån Ekobrottsmyndigheten har vi Mia Vollama. Ifrån Frälsningsarmén i Sverige, kollega till mig som driver vårt trafficking center Safe Havens i Stockholm, har vi Lovisa Landelv. Jag heter Madeleine Sundell och jag är för närvarande föräldraledig men har flugit in hit för att det är så otroligt viktigt att prata om de här frågorna. Jag arbetar som nationell samordnare på Frälsningsarmén, är människorättsjurist och har följt människohandelsfrågorna under snart ett decennium. Och det vi har sett de senaste åren med ekonomisk kris, pandemi via corona men också mycket mer ekonomisk och social utsatthet är att otroligt många mer människor än någonsin söker sig från östra Europa, från våra andra världsdelar in i Skandinavien och Norden och utsätts för olika former av exploatering. Och mer inom det svenska arbetslivet, vår svenska arbetsmarknad som ju styrs enligt en modell sedan 100 år tillbaka med kollektivavtal där vi vill ha trygga villkor och alla ska finnas på en formell arbetsmarknad. Där finns det idag ett svenskt skuggsamhälle inom väldigt många olika branscher. Städ, bygg, bärplockeri, gröna näringen, överallt i vårt avlånga land. Och då kände vi efter en tids arbete med frågan, och min kollega Lovisa Landel kommer berätta mer om vad vi gör, att vi behöver en lägesrapport. Var står vi i Sverige? Hur jämför vi oss med våra andra länder? Vad gör vi som är bra? Vad kan vi ta för lärdom av andra nordiska länder kring den här frågan för att få ett tag i lagstiftning, i att vi får fällande domar, ett gott förebyggande arbete och vad vet och gör allmänheten i frågan? Hur mycket vet vi om frågan och vad finns det för initiativ? Och framförallt ett brottsofferperspektiv för de som drabbas och utnyttjas. Med det sagt så vill jag lämna över till dig Lovisa som har varit med och tagit fram den här rapporten och som möter den här utsatta målgruppen dagligen. Vad är det Frälsningsarmén talar om här och vad är det vi möter? Tack Madeleine. Safe Havens Trafficking Center. Vi stöttar personer som vi misstänker utsatta för människohandel. Och människohandel i den breda bilden, alltså arbetsexploatering eller sexuell exploatering eller hushållsnära tjänster och så vidare, med juridiskt och socialt stöd. Och det här är jätteviktigt och våra ledord kan man säga är att ge perspektiv på och tillgång till sina rättigheter för att på det sättet kunna dels upprätta den formen av övergrepp som personen har varit med om och även då kunna motverka återexploatering. Och innan rapporten och det som liksom blev uppstarten var ju just att vi såg en sån extremt stadig ökning av att det dök upp personer som blev utnyttjade på arbetsmarknaden till våra sociala institutioner. Och Safe Havens är ju bara en av jättemånga olika verksamheter inom Frälsningsarmén som möter olika stödfunktioner för målgruppen och försöker att garantera deras rättigheter på olika sätt. Och förra året så hade vi 414 personer som Frälsningsarmén registrerade som potentiella offer. Och antalet personer som fick stödinsatser fördubblades från ett år till ett annat. Så problemet växer och stödinsatserna för specifikt arbetsexploatering är väldigt bristfällig och ibland icke-existerande. De saker som vi ser på Safe Havens är att personer kommer till oss efter att de har varit i kontakt med myndigheter, att de har pratat med polisen och blivit avfärdade och sagt att det här är fackligt och inte har identifierat dem som brottsoffer. Vi ser också att personer placeras på förvar eller avvisas utan att deras rättigheter tas i beaktning eller att de inte får tillgång till det trygga boendet som de ska ha rätt till. För att det finns inte bra och trygga boende för män utsatta på arbetsmarknaden. Så därför blir det jätteviktigt för oss att vi måste tänka på det här igen på ett helt nytt sätt. Vi måste
uppdatera den handlingsplanen som finns från Jämställdhetsmyndigheten för att mer effektivt adressera just den här problematiken. Och det brinner i knutarna. Det känns lite galet att de pratar om välfärdssamhälle och folkhemmet, och så tänker man själv att det här är människor i våra svenska arbetsplatser och överallt som utnyttjas grovt, som hotas och som riskerar livet för att vara här. Det funkar inte. Så om du sitter här idag, om du har någon form av politisk möjlighet att kunna påverka, kolla på den här rapporten. Det finns massa punkter längst bak, och verkligen kunna driva de här frågorna i den arenan som du står i. Det är konkreta punkter, de här förändringarna måste ske för att bättre kunna stötta de här människorna som lever i våra skuggsamhällen. Tack för mig. Tack Lovisa, och du kommer komma tillbaka sen och kanske kommentera på vad våra andra paneldeltagare säger. Det som vi lyfter då i rapporten som Lovisa är inne på är det här dagliga mötet med utsatta, där vi märker att Sverige ligger efter. Och vi säger i vår rubricering idag att Sverige ligger efter Finland och Norge. Och vi frågar oss om vi är sämst i Norden. Och med den analys som jag har tagit del av när vi har intervjuat väldigt många tjänstepersoner, både inom civilsamhället men myndigheter i framförallt då Norge och Finland, det är att man har en helt annan approach, men på två helt olika sätt. Och det här ska vi få ta lite del av, för det är nämligen så att Sverige sneglar både på Norge och Finland, men av helt olika anledningar. Och nu har vi inte flygit in någon representant ifrån Finland, men jag har ju en finlandssvenska, eller finska i Sverige, du vet inte vad du är. Är du Sverigefinne? Alltså jag har bett henne kommentera något om Finland. Men det jag kort kan inleda med att säga, det är att Sverige finns mitt emellan Norge, som är väldigt duktiga på att lokalisera medel till civilsamhället. Man har ingen tydlig struktur eller samordning, men man har väldigt mycket folk ute på fältet som får ta del och möta de utsatta med möjligheter i resurser. Man har en hotline för alla utsatta för människohandel. Man har skyddade boenden för både män och kvinnor. Och man har också en upprättad modell när det gäller arbetslivskriminalitet som kallas för A-krimcenter. Och det är något som vi kommer att diskutera lite närmare. För det är nämligen något som de svenska politikerna har hakat på och skala har startat här i Sverige. Och det kommer vi få höra från panelen om vi tycker att de här norska A-krimcenter, om det är en bra möjlig metod framåt eller inte alls. I vår rapport kan man också se att vi sneglar på Finland, där man har då en tydlig samordning, en tydlig rapportör som tittar på vad myndigheterna brister i sina efterföljanden av de mänskliga rättigheterna och åtgärderna, med en tydlig nationell rapportör som är oberoende. Och man har även hotline, och man har väldigt tydligt stödsystem och reflektionsperiod för de som utsätts, samt en möjlighet att få uppehållstillstånd om du är utsatt för arbetskraftsexploatering via då finska Migrationsverket. Och det är en möjlighet som också finns i Norge om du medverkar i rättegång. Så både brottsofferperspektiv, asylrättsligt, hotline och lite mer samordning från myndigheterna. Men det här kommer vi diskutera mer om. Och innan vi går in på vad vi faktiskt gör i Sverige, för det har faktiskt hänt vissa frågor de senaste åren, när man fick en ny lagstiftning som kallas för människoexploatering 2018. Och man har också från regeringens sida tagit lite fart och startat en delegation som vi kommer få höra lite mer om. Men innan vi kommer tillbaka till Sverige så skulle jag bara snabbt vilja fråga våra paneldeltagare. Är Sverige sämst i Norden? Troligtvis ja. Är vi alldeles oavsett om vi är sämst eller inte, så är vi skitdåliga. Fler frågor eller fler svar på den? Man får bara svara kort ja eller nej också. Ja. Jo, men just i frågan om människohandel för arbete tycker jag att vi har mycket, mycket att lära oss både från Norge och Finland, och ligger ganska mycket efter, skulle jag säga. Mm, tack, säger Paulina från Jämställdhetsmyndigheten. Pia, Petra? Ja, det finns förbättringspotential om vi säger så. Och det är roligt att det händer så mycket på det här området också. Så det gäller nu att man gör förändringarna ordentligt och inte för snabbt heller. Mm. Inget spel för galleriet helt enkelt, tycker Mia. Jag kan bara tillägga, även om det händer någonting när det gäller lagar, så händer det inte ett skit när det gäller domar. Tack. Och
det talar ju sitt tydliga språk, bra vi är. Ja, men det kommer vi också tillbaka till, hur vi ska se till att få igenom det. Och kort svar på frågan, Petra, innan jag släpper in dig för ett längre inlägg. Det är svårt för mig att säga om Sverige är sämst i Norden. Jag ser ju de utmaningarna vi har i Norge. Och jag vet inte riktigt om vi ska prata om vara bäst. Jag tror att vi ska prata om att vara duktiga. Jag tror vi ska prata om att ha riktigt fokus. För att vem är bäst i klassen? Det spelar ingen roll om alla är dåliga. Nej, precis. Och jag är lite enig med dig. Det är kanske en skala av dålighet istället för av att vara bra. Ja, men precis. Jag ville bara snabbt släppa in er och smaka lite på micken. Men då vill jag börja med att släppa in dig också, Petra. Du är ju en kollega till oss på Frälsningsarmén i Norge. Hon pratar ju lite svensk-norsk, som ni hör, för hon är född och uppvuxen i Sverige. Men arbetar ju med detta i Norge sedan ett antal år tillbaka, är socialkonsulent och jobbar nationellt. Och vi har mötts väldigt mycket i europeiska och internationella sammanhang, för det vi ser är ju samma utsatthet oavsett och vart man landar i sin exploatering. Och vi behöver ofta hjälpa människor tillbaka till sina hemländer om man inte har möjlighet att stanna, men stötta varandra på den här vägen. Kan inte du berätta om hur ni ser på utsattheten kring arbetskraftsexploatering i Norge? Vad du tycker att ni som land gör och framförallt vad Frälsningsarmén gör. Vad är liksom din nulägesrapport på det norska perspektivet? Det är en stor fråga. Vi har inte så lång tid. Men jag tror att vi upplever alla, både i våra egna länder, vare sig vi bor i Finland, Sverige eller Norge, att detta är en fråga som har bubblat upp. Den har kommit upp till ytan och vi ser att det här är inte bara ett individuellt problem, det är ett strukturellt problem som vi har med att göra. Och att våra välfärdsmodeller, det som man på norska säger tillitsbaserat, alltså vi baserar allt det vi gör och säger på tillit. Det är någonting att utnyttja, det är ett sätt att komma in i ett samhälle på. I Norge så såg vi i Frälsningsarmén att de här människorna började komma, som Lovisa berättar, på olika tilltag. De dök upp där vi delade ut mat. De dök upp där vi hade övernattningar och så vidare. Och vi började ställa frågan, vem är de och varför kommer de? De är ju i arbete, men varför kommer de att hämta mat om de jobbar? Det stämmer inte. Någonting är fel. Och vi började gräva. Och det var flera organisationer som började gräva detta här i Norge. Och eftervart så började vi ropa sig att här måste vi göra någonting. Norges svar på allt som har med människohandel att göra har varit att bygga upp en ganska stor, ett ganska starkt civilsamfund egentligen, med att etablera en fond där vi kan söka pengar till olika tilltag. Och det gjorde vi. Vi gjorde en undersökning för att se vad finns det, speciellt för män som är utsatta innanför arbete. Och vi fick pengar till att börja driva detta skyddade boendet som vi heter Filimon. Och allt eftersom vi har jobbat med detta sedan 2016 så har vi också sett hur olika de här situationerna är och hur de olika lagstiftningarna slår in eller inte slår in på de olika tillfällena som kommer in. Och vi har inte haft några A4. Det är väldigt svårt att berätta om vad som är arbetsexploatering på ett sätt. För alla de personer som kommit in har varit det på olika sätt. Och det har varit olika sätt att lösa saken på. Norge etablerade för några år sedan de här A-krim-centren som ett försök på att samarbeta mellan olika myndigheter för att få en bättre samordning, för att få en bättre förståelse och ett lättare sätt att komma in till. Vi ska ju prata mer om det och jag kan ju berätta några om erfarenheterna där, men vi ser ju fortfarande att detta här med samarbete över myndighetsgränser är svårt. Det är utmanande. Det är inte alltid enkelt att samarbeta civilsamhälle och myndigheter ihop. Men just i den här frågan så tänker jag att det är så otroligt viktigt att vi vågar närma oss de här svåra områdena. Jag stod och hörde på en partiledare som berättar om välfärdssamhället och berättar om olika lösningar på olika problem. Och det här är inte ett problem som vi kan lösa med en lösning. Det här kräver ett otroligt komplext lösningsfokuserat arbete ska vi klara att nå upp. Så i Norge så jobbar man ganska, det här är på agendan i Norge. Vi pratar om det mycket. Vi har ett migrationscenter som Safe Haven som möter många arbetsmigranter, hundratals per år, och prövar att hjälpa och navigera i systemet. Men det vi efterfrågar, det är ju, använder vi verkligen det systemet vi har gott nog?
För ni har en god lagstiftning, tycker du också. Ni har människohandelslagstiftningen, men sen har ni också en civilrättslig. Ni har inte det som man i Sverige kallar för människoexploatering, som man kan tycka. För det finns ju ofta en gråzon däremellan. Tycker du att ni har både lagstiftning och får utfall i rättsfall och domar, som Pia efterlyste här att vi brister med i Sverige? Alltså jag tycker ju inte det. Jag tycker att vi har en lagstiftning som går på människohandel, eller den är smal och trång. Och det vi ser där är att de här människorna hamnar utanför det. De blir aldrig offer för människohandel, för att de når inte upp till de kraven som ställs. Så vi pratar om den här gråzonen, och egentligen så ska vi inte prata om gråzon, för att det kan vara precis vad som helst. Vi ska prata om vad det är vi ser. Och vi ser att människor blir utnyttjade, de får inte sin lön, de får inte sina rättigheter, de får inte sin, hur de kan jobba på ett lovligt sätt i Norge. Så vi måste verkligen prata om de enkelta tillfällena och se vad är det vi faktiskt har framför oss. Det som det oftast händer, det är att det går civilrättsligt. Att man går efter att söka ersättning för lön till exempel. Den processen tar upp mot 2 år. De allra flesta är inte i Norge när de får sitt slutliga besked. De har rätt på 3 månader om de söker det här, så får de alltid 3 månaders utbetalt lön. Men det här kan vi prata om år i ett arbetsförhållande som inte har gett någon lön. Så kompensationen på 3 månader är ganska dålig. Vi har fått en ny lag nu mot lönstyveri. Och den har funnits innan. Den har funnits innan i arbetsmiljöloven. Men den har nu blivit flyttad över i straffeloven. Och det har man gjort för att man ska kunna gå efter de här sakerna på ett mer effektivt sätt. Den är helt ny, den kom i april, tror jag det var. Så att den har vi har inga exempel på den lagen än och hur den fungerar. Men det som vi också måste börja se, det är vad har vi? Vad har vi av pensionslagar? Vad har vi av skattelagar? Vad har vi av andra saker som kan slå in och som kan göra en skillnad för att de här människornas situationer kommer upp i ljuset, och att vi faktiskt har verktyg att göra någonting nu istället för att bara vänta på nya lagar eller på nya rättningslinjer. Vi stannar där just nu och så kommer vi tillbaka till dig sen. Men nu har vi pratat utifrån det perspektivet där Frälsningsarmén står närmast. Det vill säga vi möter människor i utsatthet som kan vara potentiella eller faktiska brottsoffer, som sällan får tillgång till rättigheter, tillgång till myndigheternas hjälp eller kännedom, och sällan tillgång in i rättsprocessen. Och innan jag släpper in dig, Paulina, som kommer ta vid där, som pratar brottsoffers rättigheter och perspektiv för myndigheterna, så tänkte jag att vi skulle snabbt byta perspektiv för att förstå att det här är en bredare palett. Det handlar inte bara om de som utsätts, utan de som också utnyttjar. Och där har vi både Skatteverket och Ekobrottsmyndigheten som finns med i, såklart både internationell och europeisk. Men nu pratar vi samverkan på nationell nivå, där man har haft regionala samverkansgrupper och där vi vet och ser att vi vill komma åt människor, organisationer som utnyttjar de här människorna, oavsett var de kommer ifrån, oavsett var i Sverige de finns. Så jag tänkte jag börjar med att släppa på dig, Pia, som är expert på ekonomisk brottslighet på Skatteverket. Du och jag har pratat ganska mycket om att det är mycket som skrivs och talas om, och du talade ganska nyligen, så jag i en intervju, att det här med A-krimcenter i Sverige, det är bara valfläsk. Ja, för jag talar ju sanning. För du talar sanning. Och då vill jag även, det vill jag att du kommenterar, men också det uppdraget som ni har, där du också kan se att vikten av samverkan, absolut, men utan möjligheten att utbyta information och bryta sekretessen så kommer du ingenstans. Vill du prata om ert uppdrag där? Absolut. För det första ska jag säga att det arbetskriftscenter som finns i Norge skiljer sig stort från det som är i Sverige. Dels i uppdrag. I Norge ska man jobba mot trysselaktörer, heter det va? Det vill säga det som vi i Sverige kallar organiserad brottslighet. Man ska också jobba med att ta fram information till människor som kommer, i det här fallet till Norge, och tala om rättigheter och skyldigheter. Och så ska man också utbilda allmänheten. I Sverige ska vi, samtidigt som vi jobbar mot människohandel, också jobba mot de företagen som jobbar med osunda villkor stort. Alltså genar i alla hörn och inte gör det som man ska. Och det är hos de företagen som vi oftast också hittar de som utnyttjar personer. Jag har själv sett personer utsatta på många olika sätt. Personer som har gömt sig under höbalar för att de hoppas att vi och polisen passerar. Människor som har ringt till mig från en telefon som inte går att identifiera och talar om att de är inlåsta på en bilverkstad. Men de vet inte var bilverkstaden ligger överhuvudtaget i Sverige. Så jag kan ju aldrig, även om jag kontaktar polisen, kan polisen inte göra någonting. Men oftast är det ju så att Skatteverket ser ju bara någon som springer.
vi ser dammet efteråt. För vi får inte identifiera de personerna mer än mot personalliggaren. Och då vet vi inte vilka de är. Men det får polisen göra. Och problemet skulle jag vilja säga med det är att polisen identifierar och kontrollerar de här personerna som vistas i landet illegalt. För det är utländska medborgare som utnyttjas i sitt arbete i Sverige. Det är inte svenskboende personer i de här fallen. Men polisen identifierar dem, kontrollerar att de inte har rätt att vara i Sverige, skickar dem på ett förvar och skickar ut dem. Och sen får övriga myndigheter inte reda på vilket företag de har jobbat åt. Därför har vi heller inga domar, trots en hyfsat bra i varje fall lagstiftning. Så polisen gör ett skitdåligt jobb när det gäller det här. Klartext. Och vi har ingen polis här idag, men som faktiskt borde straffas. Sen kan Frälsningsarmén och Jämställdhetsmyndigheten och socialkontoren göra ett bra jobb att stötta de människorna som råkat illa ut. Men det är vi andra myndigheter som kan se till att vinsten för dem som utnyttjar människor minskar. De jobbar ju svart då. Skatteverket, vi skattar för allt, tar vi skatt på, så det är inga problem. Bara vi får reda på vad. Och de bryter mot arbetsmiljölagar, för det finns ju inga arbetstider som rimmar med detta. Så det finns mycket mer vi kan göra. Och i det skulle jag säga att vi har tagit fram ett metodstöd nu som jag hoppas implementeras i hösten. Men det hänger på att polisen gör vissa saker och just i dagsläget säger polisen nej. Och det kommer få konsekvenser för människor. Och det kommer få konsekvenser vad det gäller konkurrensen med företag som sköter sig och har schyssta villkor och företag som inte gör det. Du säger att ni på arbetsplatsen, om ni gör inspektioner, att ni ser människor som springer. Och jag sa tidigare att det är just, och du med flera, som har lyft frågan om sekretessen. Och nu kom det precis en ny utredning 1 juli där man har tittat på hur kan man underlätta eller bryta sekretessen så ni som finns på en inspektion kan informera varandra, alternativt då ta dit en regionskoordinator, socialtjänst eller Frälsningsarmén. Hur ser du på att utredningen gav förslag, eller vad har vi fortsatt för problem gällande sekretessen? Jag skulle önska att jag skulle bara jubla och säga toppen. Det vore ju kul. Men jag skulle säga, för att försöka vara positiv för en gång, skulle säga att det var i alla fall ett steg i rätt riktning. Men nu ska det förhandlas och det kan tidigast bli lagstiftning till sommar nästa år. Men vad lagstiftningen konkret betyder för oss på Skatteverket är dels att vi utan att få en fråga kan lämna över offentlig information till andra. Låter kanske töntigt, men det är faktiskt ett viktigt steg framåt. Det andra är att vi myndigheter som jobbar tillsammans, om vi ska klara av våra regeringsuppdrag, om det är inskrivet att vi ska göra detta, så kan vi byta information med varandra. Men det är om den andra myndigheten har nytta av det. Men det innebär ju jag som jobbar på Skatteverket, jag måste ju veta vilken information alla andra har. Jag måste lära mina olika medarbetare det, och jag måste till syvende och sist göra upp med de myndigheterna om de är intresserade av den här informationen, hur ska den lämnas över och så vidare. Så det, även efter det blir lagstiftning, så kommer det vara en lång process innan vi har det här igång. Men man får vara glad för det man får. Och tror du A-krimcenter kommer vara en metod eller väg dit? Inte så länge som vi har sekretesslättnader, och jag skulle vilja säga inte så länge som vi sitter placerade då i polisens lokaler. Det är Arbetsmiljöverket som ska leda det här arbetet, och det är väldigt viktigt att den myndigheten som har lid också får symbolisera det med var vi utgår ifrån. För det är också så att vi är många myndigheter med olika kulturer, och det är då väldigt viktigt att vi kan enas om någonting. Sitter vi i polisens lokaler vill polisen styra, och polisen vill jobba mot den organiserade brottsligheten. Det här kan tangera organiserad brottslighet, men oftast är det landsmän som tar hit landsmän i en smärre skala. Så du tycker att det är för mycket fokus på organiserad brottslighet i satsningarna? Alltså, när jag har jobbat professionellt mot organiserad brottslighet större delen av mitt arbetsliv. Jag ledde Skatteverkets arbete mot den organiserade brottsligheten under jättemånga år. Och jag säger, där hittade vi inte de utsatta. De hittade vi inte genom polisens underrättelseregister eller Ekobrottsmyndighetens underrättelseregister. Utan vi hittar dem när vi kommer ut oannonserat på olika sätt.
oannonserade besök helt enkelt. Ja. Och utbyta information, närmare samarbete och att polisens uppdrag just nu behöver förändras eller resursfördelning. Det behöver tydliggöras. Mm. Vi stannar där för nu, kommer tillbaka. Då vill jag släppa in dig, Mia, lite med ett finst perspektiv som vi har efterfrågat. Men vi kan börja med uppdraget som du nu har. Du är brottsförebyggande expert och har också insyn i den här nya delegationen. För ja, det är faktiskt så att regeringen har tagit tillsats till några utredningar och också aviserat den här delegationen som handlar om arbetslivskriminalitet. Mm. Och vad kan du säga om ert uppdrag och den delegationen, och sen avsluta lite med ett finskt perspektiv? Jag sitter ju med som en myndighetens expert i den här delegationen, så att det är andra som utgör delegationen. Jag kan bara komma med synpunkter. Det tycker jag är en viktig skillnad att göra. Och det som man har börjat med är att man har tittat på en definition på arbetslivskriminalitet. Det har ju funnits vissa definitioner tidigare, men ingen vedertagen. Nu har man kommit med ett förslag och det verkar att regeringen har fastnat för det och börjat använda det. Och det är ju ganska viktigt att ha den här nya definitionen, tänker jag, för att det också någonstans definierar vem ska jobba mot den här brottsligheten. För att som vi har ingen lag om lägsta löner i Sverige. Så att betala låga löner är lagligt, och det är ingen myndighet som kan ingripa mot det om det inte är fråga om exploatering. Så att det är väldigt stort spann där. Och jag kan bara kort inflika där att i Frälsningsarméns rapport så föreslår vi till exempel att Arbetsmiljöverket skulle behöva titta på just arbetsvillkoren också som en rekommendation. Istället har vi den svenska modellen där lön förhandlas mellan fack och arbetsgivare, och vi vet att många av de här arbetstagarna hamnar utanför det. Däremot kan vi säga att kollektivavtal idag, hängavtal, det är ingen garant att du får den lönerna du ska. Men i den här definitionen gör man det väldigt tydligt att de som kommer överens om lön, fackliga parter, arbetsgivarorganisationer, i det enskilda anställningsavtalet, men framförallt det som vi har ganska länge drivit, att inom offentlig upphandling, när man handlar om byggentreprenörer, byggtjänster, transporter, lokalvård, så ska ju upphandlare ställa krav på arbetsrättsliga villkor, alltså villkor avseende lön. Och det är just för att man har kommit fram till att det finns så mycket arbetslivskriminalitet på det här området. Och nu omfattas de här upphandlade avtalen av den här definitionen. Så jag tycker att det är ändå en bra markering att det är även de upphandlande parterna som har ett ansvar på det här området. Sen vet vi att upphandlarna är inte så jättebra på att ställa de här villkoren. Ofta nöjer man sig att kolla om man har ett kollektivavtal och hängavtal. Man gör inte de här kontrollerna. Men i de fallen när vi ser att man de facto har gjort de här kontrollerna, så hittar man felaktigheter. Skulle du säga att det troligtvis finns väldigt mycket arbetslivskriminalitet inom offentlig sektors led, just med den här fokuset på offentlig upphandling, att man kommer komma åt utsattheten och ansvaret? Jag tror att det finns väldigt mycket i de leden. Det offentliga upphandlar ju arbeten på utsatta områden, och vi har sett många av de här ärendena som vi driver är inom offentliga projekt. Och tyvärr blir det lite sådana vi och ni perspektiv i det här. Ingen av vi som skulle arbeta i den offentliga sektorn skulle någonsin få förslag, men Mia, kan du jobba 60 timmar i veckan, du får 20 kronor i timmen, hur låter det? Men vi tycker någonstans att det är helt okej när det går nedåt leden i de projekten som vi upphandlar. Ja, ofta har man väl inte vetskapen heller, för att det är så mycket underleverantörer. Jag tänker att det är några av de större sjukhusen som vi har byggt i Sverige, till exempel Karolinska, och väldigt mycket vägbyggen och annat som vi ju lägger ut på liksom entreprenad eller inom sån här public-private partnership. Och då vet vi inte vem det är som kommer och städar eller bygger på nätterna. Och det var ju faktiskt en väldigt stor arbetsplats och lycka utanför Karolinska, på Karolinska institutet, för några år sedan, där vi vet att det var en man som omkom. Men det utreddes aldrig som en arbetsplatsolycka, det blev aldrig liksom en förundersökning eller åtal. Och då kopplar jag tillbaka till vad du sa, Peter. Det var ju en person med han var utländsk medborgare, och han var inte saknad eller registrerad. Så det är klart att det inte hände någonting på svensk mark, men det måste ha hänt någonting i hans familj och hemland. Så det här är jätteviktigt att vi kommer åt, att man inte kan låna varandras
brickor, legitimeringsbrickor för att komma in på en arbetsplats sent på nätterna där man på dagarna pratar kollektivavtal och håller liksom ryggen rak. Absolut, och det finns väldigt många bra verktyg som ID06, men det gäller också att man använder den. Inget system är bättre än hur de används. Har du inget fungerande skalskydd, kontrollerar du inte att de här personerna som kommer in på din arbetsplats är de facto de som de har kortet på, så hjälper inte de här systemen. Så man kan aldrig läcka ifrån sig det här ansvaret på någon annan. Så jag tror att det är väldigt viktigt att de som upphandlar offentligt, även privata inköpare, att man börjar ta sitt ansvar. Och vi ser ju också att man har börjat göra det. Och när man gör det så hittar man någonting. Man kan ha bättre system liksom, att man måste de facto göra kontroller. Man måste vara närvarande. Har du något exempel på hur ni praktiskt jobbar mot den här målgruppen? Ja, men det kan jag ge. Vi har ju väldigt mycket dialog med de som upphandlar offentligt. Har haft mycket dialog med upphandlingsmyndigheten, och till hösten nu så kommer vi att komma med en vägledning hur man kan använda upphandling och inköp som ett verktyg för att förebygga arbetslivskriminalitet. Så det vill jag gärna slå ett slag för. Stanna där just nu. Då har vi fått lite perspektiv från Ekobrottsmyndigheten och Skatteverket i hur ni försöker möta då arbetsgivare, informella, formella, organiserade eller oorganiserade, och vad ni efterfrågar kring övrig samverkan med myndigheter och så vidare. Då vill jag släppa bollen till dig, Paulina. Du jobbar ju för Jämställdhetsmyndigheten. Ni har det nationella uppdraget i arbetet mot människohandel att samordna. Och tillbaka lite till vad mina kollegor lyfte utifrån möte med utsattheten och efterfrågan insatser. Vad gör ni på myndigheten? Vad ser du att ni har gjort för framsteg? Och vart står vi i arbetskraftsexploateringen idag enligt er? Ja, men precis som du nämnde så har ju vi en samordnande roll för arbetet mot människohandel för alla ändamål. Ja, och det betyder, om man ska förklara det kort, att vi samordnar andra myndigheter i hur man bemöter dem eller jobbar med de här frågorna, och vi bistår yrkesverksamma, både myndigheter och andra, med metodstöd och kompetensutveckling i människohandelsfrågor. Och just kring arbetskraftsexploatering eller människohandel för arbete så består mycket av vårt arbete, eller det pågår just inom det här myndighetssamverkan som vi har tillsammans med nu 9 myndigheter är vi ju nu, innan var vi 8. Och där har vi den här viktiga uppgiften som du sa, Madeleine, att vi försöker hela tiden lyfta människohandelsfrågan och särskilt brottsofferperspektivet och tillgången till stöd och skydd helt enkelt. Och på nationell nivå då så lyfter vi de här frågorna på ett strategiskt plan, men i det operativa arbetet som vi har pratat lite om här med arbetsplatsinspektioner, där är ju inte vi med då från Jämställdhetsmyndigheten, men vi samordnar några som heter regionkoordinatorer mot människohandel. De är anställda av socialtjänsten i kommunerna, och de finns i alla 7 polisregioner i Sverige, och de är då med på arbetsplatsinspektioner när man misstänker att det skulle kunna finnas människohandel där. Och då är deras uppgift att identifiera de här människorna och ge information om stöd och sådär. Och jag skulle väl säga, om man ska uttala sig lite generellt om var vi befinner oss i den här frågan, och som sagt så har vi långt att gå i just arbetskraftsexploateringen. Jag tror att arbetet mot människohandel i Sverige har historiskt sett fokuserat mycket på sexuell exploatering. Men det här, just det här området, som ändå är ett väldigt stort område, har glömts bort. Men jag tycker ändå att det finns momentum, om man kan säga så, för den här frågan just nu. Det är mycket som händer. Det går långsamt, som jag har nämnt. Det gör det ofta med förändring. Men det finns, jag tycker i det här myndighetssamverkan till exempel, att just brottsofferperspektivet och människohandelsfrågan får mer och mer plats och mer uppmärksamhet. Långsamt, men det händer. Det finns ju två exempel här.
Hallå. Det finns ju två rekommendationer som Frälsningsarmén ger i sin rapport som jag jättegärna skulle vilja få kommentar från dig. Och det gäller ju att vi vill ju att alla som utsätts ska ha möjligheten att få information och vägledning om sina rättigheter via en nationell hotline som vi efterfrågar. Idag så ska man ringa 114 14 och vi vet ju alla att nu i sommartid så är det väldigt långa köer för folk vill ju ha ett nytt pass. Så att ringa som en människa som kommer från Ukraina som inte pratar svenska eller från vilket annat land som helst, att förstå vägen in till en sån allmän polisinformation är ju minst sagt som att hitta en nål i en höstack. Den andra frågan är ju det som vi också har tittat på när det gäller till exempel Finland och Norge, det som kallas för reflektionsperiod, nämligen möjligheten att få en trygg fristad när du identifieras som brottsoffer, att få tid att reflektera om du vill medverka i rättegång, att få tak över huvudet, bo på ett skyddat boende, till exempel som Filemon i Norge, därför som jag rekommenderar en längre reflektionsperiod, och det vet jag att vi gör med hela svenska civilsamhället, plattformen Civila Sverige mot människohandel, att utöka den till minst 3 månader som man har i Norge, 6 månader i Norge och 3 månader i Finland om jag minns rätt, och där har man då bara 30 dagar i Sverige. Och sen så är det ju även så att den här reflektionsperioden har ju bara kunnat ansökas från förundersökningsledare, och många av dem vi träffar vågar ju inte anmäla till myndigheterna. Och nu ska kommunerna få det här uppdraget. Hur ser du på hotlinen, reflektionsperioden och att myndigheterna ska få möjligheten att ansöka om det här? Kommer vi kunna identifiera fler och kan vi då erbjuda skydd och stöd? Ja, precis. Angående en hotline eller stödlinje, vad man nu vill kalla det, så tycker vi absolut också att det är ett behov. Det såg vi när vi spred mycket information inför, eller när Ukraina-kriget utbröt, om direkt till utsatta, och då var det ju svårt. Man vill ju kunna hänvisa direkt till det här centrala numret eller om det är en chatt eller vad det nu kan vara. Dit kan du vända dig. Så det hade absolut underlättat för de utsatta att veta var man ska vända sig. Det är väldigt svårt att ha vilken social jour kanske ska jag vända mig till. Så det ser vi absolut ett behov av. Vi vet att det är något som pågår diskussioner om på högre nivå. Att det känns som att det är något på gång. Det kom ut en nationell strategi i fredags mot arbetslivskriminalitet. Där tillsatte man en utredning om en gemensam tipsfunktion, och det är bra, men då hade det varit ännu bättre om också den här med stödlinjen också hade hunnit komma med i den här, men vi tror att det är något som är på gång och vi ser behov av det. Och jag kan också, eftersom detta handlar om information till utsatta, så kan vi nämna att det har ju i det här vårt myndighetsgemensamma uppdrag så ingår det 2 nya uppdrag nu från början av året att ta fram information till utsatta arbetstagare om deras rättigheter och tillgång till stöd och allt sånt här. Så det är ett arbete vi kommer att påbörja. Vi har påbörjat lite så smått, men nu i höst kommer väl arbeta mer med. Och det var ju en av de sakerna som Pia nämnde som man i Norge där på Akrim-centrarna. En sak som de gör bra, att man sprider information till utsatta och även till allmänheten, vilket vi också har fått ett regeringsuppdrag att sprida med information till allmänheten. Så det, som sagt, det kommer ta tid, men det är liksom på gång. Angående betänketiden så från och med, jag vet inte om du nämnde det, men från och med 1 augusti så kommer ju, jo det nämnde du, kommer socialnämnderna kunna ansöka om den här betänketiden, och det är också självklart positivt, ett steg i rätt riktning. Det är 30 dagar. Man kan ansöka om att förlänga det till 30 dagar till och sen 30 dagar till, så upp till 90 dagar. Så den möjligheten finns ju. Det hade ju självklart varit positivt för den utsatta om man kunde få 90 dagar direkt. Men vi ser ju ändå att möjligheten finns att få 90 dagar. Och jag tror absolut att det kommer att göra att fler utsatta identifieras. Vi vet att många inte har kontakt med rättsväsendet, särskilt i ett initialt skede. Ja, men toppen, nu har vi fått en grundläggande redogörelse egentligen ifrån uppdragen och nuläge. Jag tänkte komma tillbaka till Elvisen. Vad säger du när du hör om vad myndigheterna gör och vad som fortfarande brister? Vad tänker du är vägarna framåt, och hoppas du att det här A-krimcenterna kommer vara liksom sådant genomslag? Hoppas du mest på hotlinen? Vad sitter du och väntar på nu inför hösten när ni drar igång er verksamhet igen?
bra fråga. Nej, men jag tror med några år på nacken inom området så ser jag ändå, som ni alla säger, att det blåser god vind i seglen på något vis. Ganska snabbt så har svenska myndigheter varit, ja, ah, men det här är ett problem. Men just nu är det som att vi är i en period av att finslipa alltså praktiskt hur det skulle gå till. För att det är ändå de signalerna jag har fått under året är att A-krimcentrum är en grov princip. Vi identifierar att det här är ett problem, men att brottsoffersperspektivet är icke-existerande i just den här myndighetssamverkan, i de signalerna jag har fått. Och det blir ju oroväckande, för det betyder att myndigheter har kontakt med brottsoffer, men att deras rättigheter inte blir tillgodosedda. Och det är nästan värre på ett sätt. För då finns det ändå så här, man vet, men ja. Men annars, hotlinen hoppas jag på, definitivt. Vi ser att personer ringer till Safe Havens från hela Sverige för juridisk rådgivning, för det finns ett behov att kunna ge information till potentiella brottsoffer, för att det är så viktigt att få den tryggheten innan man väljer att polisanmäla. Att vad skulle en polisanmälan innebära för mig personligen, för att man är väldigt skör och sårbar. Och då skulle ju verkligen hotline kunna möta det behovet på ett... Så här, vi ska inte behöva göra det här egentligen. Det här ska svenska samhället stå för, tänker jag. Så det ser jag fram emot väldigt mycket. Någonting annat? Nej, Pia, har du? Ja, jag skulle behöva avsluta lite grann. Jag ska dessvärre behöva springa alldeles strax. Men många av er har säkert djur, och ni vet, när man pratar om djur och hur man ska få ändra beteende, så pratar man om positiv förstärkning. Det är ungefär samma sak som man gör med myndigheter från politiken. Man pratar om det här ska ni göra, de här bitarna ska ni ägna er åt. Och då fokuserar våra generaldirektörer liknande på det som man mäts på. De är precis likadana som alla andra. Man liksom, får man beröm för någonting och något, så gör man det. Problemet är, trots förlängda tider, trots ny lagstiftning och något så mäts polisen nu på antal personer som identifierar, som vistas här illegalt. Och inte på vad som händer sen. Så om vi jämför det med knarket, så jagar de knarkare och skiter i knarkhandlarna. De som levererar. Och där måste polisen förändra sitt beteende, för det är den enda myndigheten som idag kan identifiera de här människorna. Annars så måste vi förlita oss på att de anmäler sig själva. Och det hände väldigt sällan. Det har du sett under dina år. Ja. Så vad är det som du vill, mer fokus på polisens uppdrag? Alltså, vi ska naturligtvis inte ha något ministerstyre. Nej. Men om vi nu ska jobba mot människohandel på riktigt, då är det ju den delen vi måste mäta. Med och ledarskap se effekt, från regeringen. Ja, och effekter av. Ska myndigheter jobbas tillsammans, så ska vi mäta vad effekten blir av samverkan. Som det är just nu finns det 9 myndigheter i ett uppdrag som går bredvid varandra. Inte få prata, inte få göra. Och så levererar man in statistik till politiken som blir jättenöjd och glad och kan liksom säga olika saker nu inför september. Och det är ju egentligen sånt som alla myndigheter har gjort innan också. Fast så det hjälper själva, inte att man nej, går bredvid, vi behöver prata kunna med. Prata med varandra. Vi måste också kunna få samla viss information för att identifiera de som utsätter människor eller på annat sätt jobbar så. Tack så jättemycket, Pia. Ta bollen vidare där till dig, Paulina. De här arbetsplatsinspektionerna då, är det så att vi alltid har en regionskoordinator med vid varje tillslag? Nej, de är ju väldigt få och det görs, jag vet inte, 6000 kontroller kanske ungefär per år, om jag minns rätt. Nej, det var på flera år, så det är jättedåligt. Ja, förlåt. Det görs många tusen och de kan inte vara med på alla. Så där försöker man att innan man gör en inspektion få reda på vilka vill man prioritera helt enkelt. Och så går man med på dem. Så där man inte är med, så... Det är väl där du vill komma. Ja, jag tänkte säga det. För ska man då kunna säga att Skatteverket eller Ekobrottsmyndigheten inte bara ser människor springa, så måste det vara någon där som har ett uppdrag gentemot den brottsutsatte. Och då måste ju den personen vara på plats om man inte får prata med varandra. Ja, och självklart har ju polisen ett uppdrag mot brottsutsatta personer att identifiera dem. Och där ser vi ju att det blir ju en konflikt mellan... är du brottsoffer för människohandel eller liknande, eller är du en utlänning som inte får lov att vara i Sverige, att
att de två, vad ska man säga, intressena krockar. Och identifieringen av människohandelsoffer försvåras ju just av att, ja, att det är gränspolisen som är ofta på plats. För de har resurserna att vara på plats. Och poliser med specialkompetens om människohandel har inte heller resurserna att vara med på allt. Just det. Så det, Vill du komma in, Lovisa? Just utifrån, vi pratade om det igår, men någonting annat också för att man, om polisen också kunde identifiera och överhuvudtaget att myndigheterna generellt måste få en högre kompetens för den här formen av utsatthet. Och särskilt nu med den här nya lagstiftningen att socialnämnden kan då ge betänketiden. Det är ju en jättestor kunskapshöjande insats som måste till fort för att den ska kunna användas. Annars finns det en risk att vi går med en väldigt bra idé som inte appliceras. Och där tänker jag att Jämställdhetsmyndigheten är en jättenaturlig aktör att få det tydliga uppdraget att nu måste vi utbilda kommuner i vad arbetsexploatering är och att socialnämnden ska få kompetensen om hur hon faktiskt ska kunna göra det. För att annars, av vår erfarenhet, så brukar vi behöva ringa till kommuner och påminna dem att det här är ert ansvar. Det här ska ni göra, Men där har jämställdheten en otrolig möjlighet, så tydligt uppdrag där hade ju verkligen gjort en skillnad. Stort. Petra? Det jag tänkte bara kommentera att vi kan ju absolut komplettera och vara att ge metodstöd och så, men jag tror också att Socialstyrelsen är egentligen de som måste ta detta ansvaret för att kompetenshöja inom människohandel måste ske inom enormt många yrkesgrupper. Vi såg i den här Marta Johansson-rapporten, om man får kalla den det, som vi finansierade, där man tog fram eller där det blev tydligt att rättsväsendet saknar kunskap om arbetskraftsexploatering. Där behövs det höjas. Då är det ju upp till varje myndighet att ta tag i det och utbilda, för där vi kan ju inte gå in och utbilda polis, åklagare och liksom nu kommunerna och socialnämnden. Vi finns där absolut för att komplettera det, men varje myndighet måste också verkligen se till att skriva in i sina riktlinjer, rutiner och sådär. Ja. Petra och sen Mia, och sen ska vi se om vi har någon avslutande fråga från publiken. Jag tänker bara säga det här, att det är också väldigt viktigt när man pratar om de här sakerna. Jag ser och jag hör lite grann hur ni pratar också, det är att man inte låser sig vid att detta här är bara människohandel. Vi måste utvidga perspektivet. Och om vi bara använder de rättningslinjerna och de lagarna vi har som har det perspektivet, eller de människorna vi har anställda för att jobba med det perspektivet, så missar vi de här människorna. I A-krimcentren i Norge så är det en som är expert på detta, som är med på alla tillslag. Den är placerad i A-krim, den är inte placerad utanför. Och jag tror att det är otroligt viktigt att man tänker att det ska innanför, som du säger, det ska innanför alla myndigheter, ska det finnas den här kompetensen att göra detta här. För att vi måste erkänna att detta här är inte alltid människohandel, det är något annat. Och då måste andra tilltag också in. Då kan vi liksom inte begränsa oss bara med att prata om människohandels paragraf. Och det är ju det som gör detta arbetet både möjligt, för det att vi har faktiskt ganska många lagar och regler, i alla fall i Norge, som kan fånga upp delar av detta. Vi måste bara bli duktigare på att använda det. Men vi kan också gå och se oss lite blinda på 6 månader reflektion. Vi vill inte ha det för den här gruppen, för det är för länge. De vill ut i jobb, de vill göra något annat. Så att vi har ju pratat om att vi måste ha en mycket mer reglerad reflektion, till exempel, för att anpassa till just den här gruppen. Så Norge har för mycket pengar och för mycket reflektionsperiod, tycker jag att vi kan få lite pengar och lite tid. Nej, jag tror till att reflektionsperioden i Sverige. Ja, nej, jag tror att det med reflektionsperioden är jätteviktigt, för det att några behöver kortare tid och några behöver längre. Jag tror att den måste tillpassas den individen som ska ha den. Den måste vara flexibel. Och så tänker jag också att det måste ligga på ett myndighetsperspektiv. Men jag tror att det civila samhället som driver Hotline i Norge. Mm. Jag tror faktiskt att det är ett poäng att det inte ligger på myndighetsnivå. Mm. För att det har någonting med tillit att göra, det har någonting med tillgång att göra. Så att jag tror att den fokuserar, alltså att man fokuserar på vad civilsamhället kan hjälpa till med de här frågorna, är väldigt viktigt också. Tack. Vi behöver avsluta strax, men jag har en kommentar från Mia också. Jag tänker det är väldigt viktigt att man kommer åt och kan hjälpa de som är offer för den här exploateringen av människohandeln. Samtidigt, om vi ska kunna förhindra det i framtiden, så måste vi gå på de här aktörerna som gör det. Och där är det då att jag efterlyser
vi behöver mycket mer forskning på det här området. Vi måste titta på, men det tar ju tid och vi har inte den tiden. Det viktigaste är att man jobbar med upptäcktsrisken här och nu. Och där behöver vi myndigheter skarpare verktyg här och nu, så kan vi påbörja det arbetet och samtidigt får man titta framåt. Och när du säger forskning, då finns det ju ett väldigt intressant forskningsinstitut i Finland. Ja, precis. Jag skippade bort den för att det var så ont om tid, men vi pratar lite om det. Heuni liksom. Jag är väldigt avundsjuk på Finland att man har, att man tittar på det här från ett vetenskapligt grund liksom, och säger vilka metoder ska man använda, om man tittar brett på alla de här olika aspekterna. Man tittar på människor som exploateras, vilka verktyg ska myndigheterna ha med sig, man tittar på upphandlingsdelen och man tittar på myndighetskontroller, så att man tar ett helhetsperspektiv. Och det tror jag är väldigt viktigt att vi också i Sverige kommer fram till om några år. Samtidigt som vi har verktyg här och nu och kan göra mycket, men att vi tittar på det här brett och ser en helhet. Ja, men det, och när du säger det, för Heuni är ju egentligen inte ett finländskt institut, utan om jag förstått rätt är man FN-associerad och man, alltså att man opererar som ett internationellt institut, så vi kan egentligen likväl använda dem i Sverige, men de har inte riktigt fått fotfäste eller fått intresse från svenska myndigheter. Så jag tänker nu, innan vi släpper på om det är någon fråga från publiken, så har vi idag fått höra här att det finns framgångsrika vägar och exempel och metoder. Vi skulle kunna ta lite av det Norge erbjuder, framförallt era starka resurser, om det är gamla oljepengar som ligger och skvalpar, det vet jag inte, men det verkar vara rikligen med resurser och lite struktur och uppdrag och kunskap ifrån Finland. Och sen hoppas vi att Paulina kommer springa med bollen när det gäller nationell hotline och att det alltid finns ett brottsofferperspektiv i de här arbetsplatsinspektionerna. Så hoppas vi att det här, den här hösten kommer börja med att några fler får möjligheten att få sina rättigheter tillgodosedda via skydd och stöd hos Frälsningsarmén eller möte med svenska myndigheter. Har vi någon avslutande fråga ifrån någon i publiken? Annars kan ni komma fram och prata informellt. Varsågod. När man säger att man vill dela informationen från polismyndigheten, menar man då bara typ namn och födelsedata, eller är det hela utredningen som behöver delas mellan myndigheterna? Det är ju väl fram på liksom, jag tänker att vi behöver gå på arbetsgivaren. Även om självklart, du får inte arbeta i Sverige utan att du har tillstånd, och man gör sig också skyldig till skattebrott om man inte betalar det. Men det är lite att gå på symptomen. Vi måste gå på orsaken. Det orsaken är att det är ett företag som tar in de här människorna. Så Skatteverket och vi som har ett väldigt tydligt företagsperspektiv, vi behöver uppgifter. Men vem arbetar den här individen för? Och i Norge så fungerar det så att vi tipsar om arbetsgivare till A-krimcenter. Och så går A-krimcentret in och ser både på brottsofferperspektiv men också på arbetsgivarperspektivet. Så det är ett jätteviktigt poäng. Jag tror det är där det är nyckeln till att göra någonting med det. Och jag tror att Pia så precis sprang iväg. Du har haft ett möte med henne där man försöker titta lite på liksom, vad kan vi från civilsamhället ge tips om in till myndigheterna. För vi vill ju inte att det ska drabba den brottsutsatte. Men det som det främst är fokus på är egentligen namnet eller platsen eller organisationsnumret för företagen, för att man ska kunna göra en oannonserad inspektion. Men då vill ju du också ge det viktiga medskicket att gör inte den inspektionen utan att ni har ett brottsofferperspektiv med. För då blir det väldigt svårt för oss att vi hjälper snarare än hjälper. Vi ska avsluta här med ett lite kort ord eller medskick ifrån vad ni har fått med er här idag. Och ja, Petra, vill du flytta till Sverige igen eller hur ser du på saken? Varför inte? Jag tror att det är som jag sa i början, jag tror det är svårt att veta vem som är bäst i klassen. Jag tror att vi alla har väldigt mycket att jobba med. Vi har kommit och gjort en del saker i Norge. A-krim fungerar till dels. Vi måste fortfarande jobba med sekretessperspektivet. Men vi har någonstans att lägga sakerna, vi har någonstans att skicka sakerna. Och det är ett otroligt viktigt poäng för civilsamhället. Men jag tror det är också viktigt att förstå att det här är en egen specialitet, ett eget tema. Man måste klara att fånga upp helheten så som ni gör i Finland och förstå bättre när man går in och jobbar med saken. Det är otroligt viktigt. Paulina? Ja, jag tar väl mest med mig att man blir inspirerad tycker jag. Alltså det var någon i något annat människohandelsseminarium här om dagen som sa att arbeta med människohandel är alltid att arbeta i motvind. Och så är det ju lite att det går långsamt och trögt och så, men det känns ändå upplyftande att prata om de här sakerna och känna att
det är långsam rörelse framåt, men det är ändå framåt och alla vill samma sak. Och det är myndigheterna vi vill jobba ihop, även om det liksom är svårt ibland. Vi, ja, vi rör oss i rätt riktning, även om man önskar att det gick snabbare. Mm. Tack. Mia? Tack. Jag lyssnade på ett seminarium med en forskare igår och det handlade om gängkriminalitet. Men det är som han sa liksom, som forskare, att det som är viktigast, liksom, vad som ger effekt, det är att man verkligen gör saker. Man måste vara operativ. Det är viktigt att vi har forskning, vi ska arbeta kunskapsbaserade, men vi kommer aldrig fram till det om vi inte gör någonting. Och jag tror att det är väldigt viktigt det här liksom, våga göra. Gör det tillsammans. Hitta de vägarna utifrån gällande sekretesslagstiftning. Vi behöver sekretesslättnader, men vi måste kunna gå runt den delen till de verktygen som finns idag. Det är ju lite, inte helt sant att myndigheterna kan inte dela uppgifter med varandra. Det beror på var i myndigheten de här uppgiften ligger. Kommer det till beskattningsverksamheten hos Skatteverket så kan de inte dela det vidare. Kommer det till deras underrättelseverksamhet då kan de dela det med oss, med polisens underrättelseverksamhet. Så att det här är också viktiga frågor. Rätt väg in. Ja, precis. Informationen måste ligga på rätt ställe för att man ska kunna använda den rätt. Tack. Du talar nästan som Frälsningsarméns slagord här på Almedalen. Vi tror på handling. Det låter som att ni skulle kunna anamma den på Ekobrottsmyndigheten. Jag tror också på handling. Lovisa, du får sista ordet. Jag tror att jag har under veckan och i samtal med andra har varit väldigt, väldigt slådd av tacksamhet över att det sker mycket. Och jag ser fram emot att se hur de här A-krimcentren och myndighetsverkan kommer att liksom utvecklas. Jag är väldigt tacksam att Petra ändå nämner att det finns ett rejält superviktigt värde av att involvera civilsamhället, eftersom att de vi möter är väldigt myndighetsskeptiska, de är rädda för polisen, man handlar erfarenheter, och att när tillfället kommer att myndigheterna kommer se värdet av att inkludera civilsamhället strategiskt i vissa möten eller vissa processer, för att det är viktigt för målgruppen för att kunna komma fram. Och det tror jag, det tänker jag. Så det är väl inbjudet. Tack så jättemycket våra paneldeltagare, ni som har lyssnat här från tältet i Almedalen och ni som har tittat via Facebook. Vi har pratat om Sveriges moderna slaveri, är vi sämst i Norden? Och jag tror att vi har ändå höjt lite i rankningen. Och det jag skulle vilja säga är, jag tror att vi kan göra det om vi har mer nordiskt samarbete. Vilket vi hoppas på och talar, tycker jag, både på myndighetsnivå, Nordiska ministerrådet, där Norge nu tar i ordförandeklubban från det här halvåret, att vi ska försöka pusha lite mer att utbyta metoder och modeller. Och så hoppas vi på mer resurser och mer människor som vill jobba hands on med frågan. Ta våran rapport eller hitta den på nätet på www.frälsningsarmen.se/människohandel. Och idag hittar ni även en debattartikel i Sydsvenskan där vi pratar om vem tar ansvar för att stoppa Sveriges moderna slaveri nu till hösten när valrörelsen är igång. Tack så mycket från oss i Almedalen.